God morgon! Idag så är det lördag och jag har precis tagit på mig. Personalen har typ kommit upp nu och sagt att vi ska baka scones till frukost. Så jag blev jätteglad för jag har önskat det verkligen. Men idag så kommer det hända lite saker, för idag kommer färjan från Varberg att komma till Halmstad och det är invigning. Så jag kom på nu på morgonen bara shit, jag ska filma. Eller jag kom på den när personalen kom upp. Jag har mest sittit vid datorn nu på morgonen. Men färjan som jag åker från Varberg hem till min fasta i Danmark ska komma till Halmstad idag och segla från Halmstad nu och aldrig mer från Varberg. Eller inte nu i alla fall. Men alltså, jag tror många av er har sett innan att jag varit på färjan. Ni som inte har kan klicka här uppe. För att jag har lite videos där jag har varit på färjan. Där jag till och med stet färgen, så ja. Men nu så ska vi gå ner och baka scones. That you're up to no good. Everyone has been telling me that you got me hooked. You're playing it big time. You're feeding me lies. Everyone has been bugging me to sever the ties. But I would never, ever, ever would have believed them. No reason. Sometimes the truth is hard to see. But never, never, ever, ever seem to be over. I saw her. So I'm happy I got freed. Lucky, lucky, lucky me. Frukost och nu sitter jag på mitt rum igen och jag redigerar lite och pratar med kompisar. Så det är typ det jag gör nu och väntar på att de andra i personalen ska komma. För de, alltså hon jag gjorde scones med, hon skulle gå hem. För hon har sovit här i natt. Och så ska ju den andra personalen komma som ska vara här idag. Så jag väntar på att de ska komma. Och sen ska vi åka till färjan. Och jag är så taggad på det. Alltså jag hoppas verkligen att jag får träffa Alcén och alla dem idag. Nu kom de upp på rummet och sa att snart ska vi åka till färjan. Jag tog väck min flät jag hade. Jag ska hämta tofsan för vi ska göra två flätor istället. Alltså jag behöver nya tofsar. Vi tar en grön och en lila. Det blir nog jättefint. Jag tar med borste och rengör och så går jag ner nu. Och så ska vi fixa håret. Och sen ska vi åka till färjan. Nu har jag tagit på mig jacka, mössa. Så nu väntar jag bara på att vi ska åka. Och det verkar ta tid. Sitter vi i bilen och väntar bara på att de andra ska komma, för de ska åka iväg sen. Så. Det blåser lite nu, men jag hoppas att ni är här med ändå. Vi har precis blivit avsläppta och alltså här är fullt med bilar. Jag tror här är många människor. Men jag måste träffa alla på färjan. Jag tänker in. Det blåser jättemycket också. Men det här blir nog jättebra. Nu ska vi bara vänta på att färjan ska komma in i hamnen. Nu så har vi kommit fram hit var färjan ska komma. Så vi ser den inte än, så den har nog inte seglat. Alltså den är nog fortfarande ute på havet. Sen man fick gå igenom det där tältet. Och i det tältet fick man reda på massa om färjan. Men jag visste redan allt hon snackade om, så att jag faller inte lyssna på det. Så nu väntar vi bara på att färjan ska komma. Och här är fullt med människor alltså. Det är jättefullt. Så, men det tar nog en stund till innan färjan kommer. Men kom, jag vill till Danmark. Ja, jag vill till Danmark, ja. Alltså jag blir så sugen på Danmark. Ja, men jag sa ju det. Jag tror den kommer snart.
Här långt uppe, alltså här är fullt med människor överallt och vi försöker vänta på att få komma ombord på färjan. Många människor står i den här kön för att komma ombord för att gå på någon rundvisning, men jag står på färjan för att träffa Lucien en sista gång för att de sa att han skulle sluta. Det stod i tidningen och jag vet inte, därför måste jag prata med Lucien, så just nu väntar jag bara på att få komma ombord. Går det bra? Men jag tror att vi kommer komma ombord. Och när jag är ombord så ska jag krama Alcén. Och alla andra också, men eftersom Alcén ska sluta. Åh, jag ska skälla. Du är under middagen eller vad? Hej Stenström! Äntligen! Nu ska man få en kram här. Hej, välkommen ombord. Hej. Hej. Kul att se dig. Ja, välkommen. Var är Alcén någonstans? Han är på bryggan nu och pratar med en massa människor just nu. Men... för jag måste säga hej då. Ja, du kommer se honom där uppe. Om du går med dem här nu så kommer måste de visa runt. Måste jag gå med alla? Ja, det får du göra. Du kan titta vad fint det har blivit. Där är han. Varför vinkar du inte på mig? Hej, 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 hej. Jag till och med stod där nere och vinkar när du kör. Kolla här då. Ja. Snyggt. Är du nöjd? Som har gjort då? Ja. Va? Ja. Men ska du teka nu till? Vet man ju det? Nej. Nu är vi på väg tillbaka till villan. Det ska komma någon här. Där borta är färjan. Där! Men alltså, vi kom ju in till sist. Jag vet inte hur mycket jag filmade där inne och lite. Men jag träffade ju alla jag kände där inne och så. Och Alcén bara, men du kan åka med imorgon. Så jag ska nog ut och åka färja imorgon. Om vi får ihop det, men tror det ska gå. Så imorgon är jag där på den färjan. Till Danmark och tillbaka bara. Så det blir nog kul. Men nu ska vi hoppas på att de från villan kommer och hämtar oss. Det är jättekallt. Så, men de kommer nog snart, hoppas vi. Sen ska vi hem. Nu är jag i bilen och nu ska vi hem till villan. Nu har vi kommit hem och jag har tagit på min stickartröja. Alltså jag fryste så mycket. Jag har suttit vid datorn. Där fanns biljetter kvar, så jag har biljett nu. Så imorgon ska jag ut och åka färja. Yay! Nu ska vi kanske gå ner och äta. Jag ska börja gå ner. Nu är jag på rummet igen. Och jag håller på lite med datorn. Jag skriver lite med kompisar. Och jag väntar på att det ska bli kvällsmat. Alltså, jag är så glad att jag ska åka färjan imorgon. Alltså, jag fattar inte att... alltså... jag vet att typ att åka färja kanske inte är typ en stor grej, men jag älskar verkligen det. Alltså jag blir så glad varje gång jag ska åka färjan. Det som kommer kännas konstigast imorgon är att jag ska ju bara åka färjan fram och tillbaka. Så jag kommer inte vara i Danmark. Så att det kommer kännas jättekonstigt att jag kommer till Danmark, men jag kommer inte vara i Danmark. Man bara, hej då Danmark. Och jag brukar känna mig ledsen när jag åker från Danmark. Eftersom jag har varit med min fasta och mina kusiner då. Men vi får väl se hur det är imorgon. Men det ska nog bli kul. Jag la ut ett inlägg på Insta nu. När jag... på mig och Alcén. Nu medan jag sitter här på rummet och ändå bara väntar på att vi ska äta eller så... så tog jag precis ut minneskortet från kameran och läggde över allting i datorn. Och har nu gått in på iMovie. Och tänkte börja redigera det jag har filmat idag. Se om det var om det blev någonting bra. Jag vet inte hur mycket jag filmade vid färjan. Det var jättesvårt att filma och det var massa människor, det var trångt. Och,
Men har verkar ändå blivit en del. Inte vid färjan kanske när jag varit ombord eller. Den tänker nu vad jag filmar. Nu ropar de precis att det var mat. Så nu går vi ner och äter kvällsmat. Nu har vi ätit, så nu sitter jag på rummet igen och håller på lite med allt möjligt. Nej, men jag håller på att redigera videon. För tänk att jag vill ha klar den så snabbt som möjligt. Så att den förhoppningsvis kommer ut imorgon. Annars har jag en annan video som kommer imorgon. Så vi får se. Och sen typ senare ikväll. Jag vet inte riktigt när, men när Mello börjar så ska vi kolla på Mello tillsammans här på villan. Alltså, är ni jättemycket för Mello? Jag vet inte. Jag är inte så där liksom. Alltså, det kan väl vara kul ibland att lyssna på någon låt eller så, men jag är inte så där bara, det är Mello, jag måste verkligen se det. Utan nu var det för att vi skulle se det med villan, så bara, men det blir kul. Det blir popcorn till, så att popcorn är gott. Nej, men lite så är det för mig. Nu har jag suttit och redigerat rätt länge. Det är 4 prickar kvar på timstocken, så det är snart dags att gå ner. Men jag tänker, och nu skriver jag väl, men jag tänker bara att jag avslutar här, för att sen där nere så är det Mellomys, så då är det alla andra idag, så det är lite svårt att filma och så här. Och om jag avslutar nu så hinner jag redigera detta sista, så hinner vloggen komma upp imorgon. Men jag hoppas att ni tyckte det var kul att vara med, så klicka gärna på tummen upp, kommentera om det är någonting, dela och prenumerera. Så ses vi i nästa video. Ha ett bra liv. Hej då!